Hur säger man babbel på kinesiska? Tanhua. Eller så kan man säga tantanhua. Som lite småsnack. Jag heter Fredrik Önnevall, jobbar på SVT. Har gjort lite olika program. Började på nyheterna och sen har jag gjort lite program från Kina och samhällsprogram. Och nu i 2 år så har jag gjort ett kulturprogram som heter Sverige. Där jag är programledare. Mm. Det är vi många som gör programmet, men jag är programledare där för det. Mm. Hur gick det till när du blev programledare för Sverige? Jag var reporter först och så programledaren då heter Ann-Marie Rauer och hon fick ett annat program som hon skulle jobba med. Mm. Så då behövde de en programledare och då hoppade jag in där och började. Så testade de och såg hur det gick och så gick det bra så fick jag fortsätta. Mm. Vad är skillnaden mellan Sverige och landet runt? Mycket bra fråga. Ja, det är ganska stor skillnad men det är många som blandar ihop det. Både kulturprogrammet Sverige och landet runt och så finns det något som heter Sverige idag. Om man tittar på dem så är det ganska stora skillnader. Landet runt samlar reportage som de olika regionala stationerna gör. Så sätter de ihop det till ett program. Vi har en redaktion i Malmö som gör kulturprogram och reportage. Och vi spelar in allting själva från Malmö. Varför blev du journalist? Det var en slump. Jag ville faktiskt bli fotograf. Och så började jag på en folkhögskola där man kunde jobba med foto. Men där hade de också en radiostudio som man fick prova på allt möjligt. Och så märkte jag att det var jättehäftigt att prata med folk och ställa frågor och få dem att berätta. Så då tänkte jag att det där ska jag satsa på. Så då svängde jag om totalt och släppte det där med fotograf. Och så sen dess så har jag varit reporter och journalister. Och det är just det där att få träffa människor, få ställa alla frågor. Man kan vara hur nyfiken som helst för man jobbar ändå med TV. Alla frågor som jag inte skulle vilja våga ställa som vanlig privatperson. Känner ni igen det? Ja. Så, det gör det. Så kan man säga, nej men det här är ändå TV så jag måste kunna få ställa den här frågan. Ja. Så man får träffa jättemånga, man får vara jättenyfiken. Mm. Vad hade du gjort om du inte blivit journalist och programledare? Det hade jag kanske blivit fotograf då eftersom det var det jag tänkte först. Mm. Nu så tror jag att hade jag fått välja nu så hade det varit häftigt att vara psykolog också tycker jag. Mm. Det är också att sitta och ställa frågor och få någon att berätta. Och få dem att öppna upp. Och så det skulle jag gjort nu tror jag. Hur har du lärt dig kinesiska? Det var så här. Jag hade börjat som reporter. Mm. Jobbat 1 år. Mm. Så var jag sist anställd och så skulle de skära ner. Alltså ta bort folk så fick jag sluta. Då var jag ganska ung, 21. Så tänkte jag, men jag måste ha något mer än bara journalistiken. Så tycker jag om att läsa språk. Samtidigt är jag lite lat. Så då tänkte jag att om jag läser kinesiska då blir jag ju en expert efter bara några lektioner. Om jag läser franska, det kan halva svenska folket. Det tar jättelång tid att bli bra på det. Men jämfört med alla andra så blir man ganska snabbt kunnig i ett sådär annorlunda språk. Och sen så fick jag tips från redaktionschefen och andra att satsa på kinesiska. Och det är en femtedel av jordens befolkning som talar kinesiska. Och ganska få, inte så många i Sverige som kan det. Så ja, men det kanske kunde vara bra, tänkte jag. Så det var varför jag började läsa. Och sen så sökte jag en kurs på universitetet i Lund. Mm. Och började läsa där. Vad roligt. Satt med
På den tiden hade vi kassettband. Det säger ju en del om hur gammal jag är. Så skulle man lyssna för att få in de här uttalen. Och så bodde jag hos en kompis. Så jag satt och lyssnade på de här kassettbanden då. Washi, washi, jag är, heter det. Så, washi, washi. Så kom min kompis ut för han trodde att kaffekokaren var igång. Vad är det som låter? Och jag så fan, washi, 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 washi. Du? Jag har köpt en ny jättebra hörapparat. Vad kostar den då? På Åhléns. Nu kommer det en fråga. Mm. Håll i dig. Du har dömts för att du har smugglat in en kille till Sverige. Berätta. Ja, vi gjorde ett program som heter Fosterland. Mm. Det handlade om att träffa folk som säger sig vara nationalister, som hur de tänker. Och då reste vi runt i Europa och träffade bland annat några i Grekland. Mm. Några som kallar sig för Gyllene Gryning. När vi var där så tänkte vi att vi måste också träffa de som upplever sig som måltavlor för dessa nationalister. Och därför så träffade vi flyktingar då också. Vi sprang på några flyktingar när vi var ute på torget. Jag började prata med dem. De välkomnade oss till en lägenhet. Där var det 10 vuxna män och en pojke. Och alla ville därifrån. För de upplevde att det var så hotfullt att i Grekland, som har mycket arbetslöshet och många flyktingar, att stämningen var väldigt hotfull. Så de behövde ta sig därifrån på alla sätt. Men vägarna ut ur Grekland var stängda för dem om man inte har pass eller får resa ut. Så att de kunde inte komma därifrån. Så de tog kontakt med olika flyktingsmugglare för att ta sig därifrån. Mm. Och det ena förslaget var farligare än det andra. Och de hade provat många olika sätt och misslyckats. Så det de skulle göra var att betala en smugglare för att han skulle ta dem till en höjd eller en hög plats, en bro, där de sen skulle kunna hoppa ner på rullande lastbilar. Och det lät ju direkt livsfarligt. Och det var det de tänkte göra. Och framförallt livsfarligt för den här pojken som var 15 men såg ut som 13. Mm. Så när de var på väg att göra det där så frågade han mig och de andra i reportageteamet, kan jag få åka med er istället? Och en sån fråga hade jag aldrig fått. För som journalist så är man på olika platser och man träffar olika människor. Men det är någon sorts gräns där. Man blir aldrig liksom indragen i händelseförloppet. Men helt plötsligt blev jag det. Först så tänkte jag att nej, det där går inte. Mm-hmm. Det får du klara själv. Men sen kunde jag liksom inte, när jag sa det där, nej det går inte, vi har våra biljetter och vi ska resa iväg. Så kände jag att det kändes inte bra. Därför att jag visste att i så fall så kanske han hoppar ner på det där lastbilsflaket. Och vad händer då om man är ett barn? Vad skulle hända om jag sa nej, han hoppar, han slår ihjäl sig? Så började jag tänka, okej, hur kommer jag då må? Bortsett från att det är jättetragiskt. Men om jag då i efterhand vet att jag fick en fråga och det sa jag nej till. Och så gör han detta och så slår han ihjäl sig. Så till slut så med den där tanken så tänkte jag att nej, jag kan inte göra någonting annat än att jag måste säga att ja, han får väl följa med då. Och sen så tog vi en båt över till Italien och så tog vi tåget.
Och det är ju jättekonstigt, varför kunde inte han ta den där båten och tåget då? Därför att han visste inte hur man gör. Och tillsammans med sina andra flyktingar så hade de väl antagligen aldrig kommit ombord på den här båten. För de hade stuckit ut för mycket och syns för mycket. Men han var en pojke tillsammans med oss andra. Så han hade ett falskt ID-kort som han visade upp när han köpte sin biljett. Och det var ingen som ifrågasatte det, utan han fick köpa sin biljett. Så tog vi båten över och sen så köpte han en tågbiljett samtidigt som vi köpte en tågbiljett. Så i sällskap av oss så kunde han köpa den där biljetten utan att det verkade. Han såg ut som en vanlig turist helt enkelt. Så reste han med oss till Sverige. Och när vi kom hit till Sverige så visste vi fortfarande inte vad är, får man göra så här eller får man inte göra så här. Och programmet sändes och vi berättade om vad som hade hänt. Och sen långt senare, ett år senare, så bestämde sig en åklagare för att utreda, får man göra så här eller inte? Är det lagligt att hjälpa någon om man inte tar betalt? Eller är det olagligt? Och det, först så tittade tingsrätten på det och sen så gick det vidare till hovrätten och till slut så gick det hela vägen upp till högsta domstolen för dem att avgöra om det var lagligt eller inte. Och till slut så kom de fram till att så här fick man inte göra. Och jag tycker fortfarande personligen att om man tittar på allt lagen då, bortsett från vad man känner, men om man tittar på lagen och de olika bestämmelserna så borde det inte vara ett brott. Men det landade domstolen i att det var det. Men vad tänkte du på när du smugglade in den här pågen? Vad tänkte du i huvudet då när du hade honom? Vad var det du fick? Tyckte du att det var rätt att göra det eller tyckte du inte? Jag tänkte så här. Vad har jag lärt mig? Vad är jag uppfostrad till? Jag är uppfostrad till att hjälpa andra om man kan göra det. Här är det ett barn som är på väg att utsätta sig för en jätterisk. Mm. Då måste jag försöka hjälpa det här barnet. Oavsett om det är lagligt rätt eller fel, det visste vi inte. Nej. Jag trodde att, eller jag visste inte, men jag trodde att det borde vara okej. Så länge man inte tar betalt och så vidare, och det var det aldrig något tal om. Så jag kunde under hela resan känna att nej, men vad var det som stod på spel? Ja, han var på väg att utsätta sig för en jättefara. Och då gjorde vi vad vi kände att vi behövde göra. Så jag uppfostrade i alla fall. Och det känns bra. Sen så känns det ju såklart tråkigt att det sen var, ansågs vara ett brott. Jag är också noga med att följa lagar och regler. Men det vill jag ju såklart inte. Jag vill inte bryta mot någon lag. Men det tog också väldigt lång tid att utreda om vi hade brutit mot någon lag eller inte. Mm. Så i det läget så var det något diffust. Det som var konkret var ett barn som höll på att utsätta sig för en jättefara. Är den personen fortfarande här i Sverige eller är han... Alltså... Han bor i Sverige. Okej. Så han bor i gammal Sverige. Är han? Nu är han 20. Oj. Skulle du göra om det idag? Varför? Om jag skulle göra om det igen? Ja. Det är en omöjlig fråga att svara på. För det första så skulle det antagligen inte gå. Hade jag varit i Grekland nu och fått samma fråga så hade det inte varit möjligt att göra samma resa. För detta var 2014 och då såg allting annorlunda ut vad det gällde kontroll och så vidare. Så vi hade nog inte kommit många meter, eller vi hade inte kommit ut ur Grekland. Nej. Så det hade inte hänt. Mm. Jag ångrar inte att jag... att jag hjälpte till. Därför att jag
vet vad han var på väg att utsätta sig för. Och jag vet hur det hade känts om jag inte hade gjort det. Var du rädd att bli av med ditt jobb? Mm. På vilket sätt? Men jag funderade också, innebär det här att jag får sparken? Det visste jag inte. Nej. Det var jättemycket som jag inte visste. Men jag visste också fortfarande att det är fortfarande ett barn som är livrädd, som vädjar om hjälp. Det var det konkreta jag visste. Allting annat var, ja men då får det väl bli som det blir. Om jag får sparken för det så får det väl vara så då. Mm. Har du hört att grönsaker ska vara bra för synen? Vet du det? Har du någonsin sett en hare med glasögon? Vad är det roligaste på ditt jobb? För det första har vi väldigt roligt. Vi är ett härligt gäng som gör programmet. Mm. Precis som ni verkar vara. Tack. Så alla... alla ens kompisar, kollegor och sånt där, att man har kul på jobbet, det är ju jättehärligt. Och sen är det superhäftigt att en gång i veckan få sitta och bara helt prata med den här gästen som jag har. I en halvtimme sitter vi bara och pratar och jag sitter och lyssnar och pratar. Det är superhäftigt. Såna samtal har man nästan aldrig annars, för då är det att man äter och man lagar mat och det händer något och så kommer hunden och så tusen olika saker. Men att bara sitta och prata, lite så här som vi gör nu också, det är häftigt. Ja. Vad är det tråkigaste på ditt jobb? Ja, vad är det? Jag har ju väldigt roligt på mitt jobb alltså. Jag har svårt att komma på något. Måndagsmorgonen är tråkig alltså. Ja. Men det har ingenting med jobbet att göra. Det är väl bara jag är sån. Alltid haft lite söndagsångest. Uh-huh. Hur roliga jobb jag än har haft så är det är väl något sorts att ladda upp inför jobbet. Men sen så kommer man till arbetsplatsen så är alla superhärliga. Ja, men jag tycker det är tråkigaste på måndag när klockan ringer. Mm-hmm. Och fy fan, ska man nu upp till Johan igen? Och det är så tråkigt. Och när man då väl kommer hit så ska man ha så här 5 koppar kaffe för att vakna. Vad gör du på din fritid? Alltså, det är lite allt möjligt faktiskt. Ett tag så tränar jag thai-boxning. Och sen så helt plötsligt så har jag, när jag var yngre, eller ung, så åkte jag skateboard. Oh. Och så helt plötsligt så fick jag för mig, var en kompis som frågade, men ska vi inte börja göra det igen? Ja. Det är många sådana här gamlingar som jag som börjar åka skateboard igen. Och då har jag börjat göra det. Och det är ju jätteroligt. Det går superdåligt, men det är jätteroligt. Och så träffas vi några sådana här gamla stötar. På morgonen har med oss kaffetermosen och så sitter vi och pratar och så åker vi lite skateboard. Är du inte rädd att du, när du slår bollet, att du slår till dig i knäna? Jag har jättemycket skydd. Jaha. Mm. Okay. Vad är det bästa med Malmö? Stämningen tycker jag. Jag tycker att där man går runt på stan så kan man... Om man har en dålig dag så kan man faktiskt ofta bli glad, för det är alltid någon som säger något. Hallå! Det är en skön stämning. Ja, men tack så mycket för intervjun. Ja, tack så mycket för att vi fick träffa dig. Vad fort det gick. Ja, det var ingenting farligt. Nej.